Ja, velkommen til Kulturhuset her i Tromsø. Vi på dag 4 av filmfestivalen her, og det filmprat med Gabriela Pichler. Perfekt. Fra Sverige. Ja. Vi skal faktisk snakke på norsk og svensk, har vi bestemt oss for, ja. Fordi da føler man seg absolutt mest i sitt normale jeg. Mm-hmm. Du besøker festivalen med din debutfilm, Spise, sove, dø, som den kommer til å hete på norsk, Eta, sove, dø. Velkommen. Takk. Jeg tenkte det så fint her å starte med at du forteller oss bare kort hva filmen handler om, sånn at vi kan knytte det til det for de som ikke har fått sett den enda. Just det. Det är en du spelar sig på skånsk landsbygd, Skåne i södra Sverige. Och det är en ung tjej, 20 år, som jobbar på fabrik, grönsaksfabrik, och bor med sin pappa. Och en dag kom det besked om att de måste varsla, och det är dåliga tider, och hon blir en av dem som måste gå. Och hur livet ser ut efter det med arbetsförmedling och jobbcoach och skriva CV och hela den. Rimlig tidsaktuellt egentligen, sån i europeisk målestock i alla fall. Ja, men verkligen. Ja. Det, och det var lite av tanken också, att göra en film som är exakt nu på något sätt. Det är alltid gøy med debutfilmer, tänker jag. Det är alltid morsomt att också gå tillbaka till regissörer man har blivit fans av på en eller annan måte, och så går man och ser på den första filmen, för det är liksom något med att när du lager den första filmen, så varför kan jag föreställa mig att du må både ligga en känsla att jag måste göra. Visst är bara det finns den sista filmen, så måste jag få fortalt det som jag brenner mest för, och det att du har valt. Det jag förstår är en väldigt ganska personlig historia från ett miljö du känner med karaktärer, människor, miljöer. Hur viktig var det för dig och gripa en väldigt personlig historia an som din första film? Men det är på något sätt, om man ska leva med ett projekt i många år och kunna stoppa in så mycket energi och tid och kraft av sig själv, så måste det vara något som ligger verkligen nära en själv, eller det är i alla fall så det fungerar hos mig, eller det måste finnas en angelägenhet hos mig för att göra det så pass, dra det så många vändor, göra det så pass bra som jag vill att det ska vara. Och det tar kraft och energi, och men så länge det blir bra så är det, och plus att det är där hjärtat sitter liksom. Och särskilt då i opposition mot annat, alltså om man har gått och irriterat sig mycket på viss typ av svensk film när man växte upp, och man känner så här, men nu jävlar, nu får det vara nog. För jag tänker det ligger nästan lite politiskt i det personliga också på en märklig måte, för och du sa det vid inledningen din igår, då filmen blev vist för första gången här, så sa du att att du ville liksom visa en del av Sverige som inte får plats i svensk film. Ja. Ja, det är en drivkraft i sig själv, kan jag säga för mig, och det blir ju politiskt när du då genomför det och säger sån här går det också an att göra det. Sån kan också människor på film snacka. Så brukar man disse årene av livet sitt och kämpa igenom ett projekt. Har det, när du sitter här nu och den är färdig, och har det varit liksom en lidelse, har det varit vanskligt att få det i land, eller har du haft det lika gøy hela vägen? Har det, du ser väldigt glad ut nu. Ja, det är för att det är över. Nej, men jag tror att den angelägenheten som jag kände när jag skrev, och som de som har jobbat med projektet har känt, den smittar. Och den har smittat av sig till dem som vi har träffat, finansiärer och sådär. Så att jag tror ganska så direkt, även om det har varit en lång väg att finansiera den här filmen, och producenten Kina och Lander har liksom kämpat hårt. Men ändå, jag tror den här, det smittade av sig till dem, och man såg ganska direkt att det här var någonting annat. Det här var ett stort engagemang som säkert kan ta filmen långt. Ja. Även om rutinen inte finns där, och det är min första film. Ja. Den är Rasha som är huvudpersonen i filmen. Hon är en, jag måste säga, en otroligt sån karismatisk filmfigur, en typ man kan tänka på filmer med såna härliga karaktärer som bara tar tag i ting och gör det, och det börjar med att hon står och packar dessa salatpackarna. Jag tänker nästa gång jag köper rucola salat så kommer jag att tänka på filmen din. Men en sån drivande karaktär som nästan hela filmen står och lener sig på. Du fortalte lite om castingen igår, och jag tänkte kanske vi kunde gå ända lite mer in i det.
hun jo ikke en profesjonell skuespiller fra før, og filmen din står og faller på at du finner rett menneske, ja. Ikke nødvendigvis rett skuespill, men en rett energi. Ja. Hvordan foregikk den jakten? Hvordan visste du at hun var rett? Men vi, det är helt som du säger. Det, hon är med i nästan varenda frame i filmen. Den följer helt hennes perspektiv. Så att utan att hitta den personen som kan axla den rollen så hade vi inte kunnat göra filmen. Och så var det också. Det hade varit ledsamt, men, men så var det. Jag ville inte göra 95% rätt. Ja. Och du vill inte spela huvudrollen själv på något? Nej. Så vi letade väldigt länge, men tidigt i projektet så kom min fantastiska castingperson med, castingansvarig, och Lotta Forsblad, och vi arbetade innan det ens fanns ett manuskript, så började vi casta, för jag hade karaktärerna i huvudet och jag ville se vad finns där, och hittar vi en fantastisk person så skriver jag in den i manus. Men med Rasha, som spelas av Namina Lukács, så var det ju lite annat. Den rollen var mer fast. Det var väldigt tydlig. Och då gällde det verkligen att hitta rätt person. Och vi letade i 10 månader ungefär. Tills av en ren slump. Vi fick något nummer från någon. Och någon sa att hon kanske påminner lite om den karaktären när hon var yngre. Men det hade gått många år. Nu var hon liksom 20-21 år. Och det var... Vi ringde henne och sa hej, vi ringer från en långfilm, vill du komma på en provfilmning? Det var konstigt. Jaha, men jag har inte sökt någon roll. Nej, men vi har sökt word efter dig. Goes out. Så då kom hon och var med sin scarf eller sin sjal och var väldigt fin. Och jag tänkte bara, oh no, det kan inte vara att hon kan ta det till sig. Men på ett slag så gick hon in i rollen och levererade fantastiskt. Och då visste man, hon har modet, hon förstår vad jag menar, vad jag letar efter. Och vi klickade och vi blev vänner. Och det är liksom personkemin som är halva jobbet på något sätt. Filmen din och castingen, och på många måter, egentligen mycket av det som låg där och som vi snackar om nu, minte mig för exempel om... Ta Andrea Arnolds Fish Tank då, som också hade en sån castinghistoria, bara som vi lätt och lätt och lätt, och plötsligt så stod en dame och en jente och skällde ut kärsen sin på en T-banestation, och vi bara that's our girl liksom. Och så när man tänker på en film sån som Dardenne-brödernas Rosetta, och tänker på en film utan henne, det är nästan omöjligt då. Och filmen din följer sig också in i en slags tradition som disse två filmer jag nämnde nu också är i, en sån nyrealism från Europa som nu influerar film över hela världen. Jag ser det på festivaler. Jag har sett de sista par åren att Dardenne-brödrarna kanske har ledet lite an, men detta att vi följer en person världen utanför är på en måte inte större än det den personen ser, men filmerna har ofta som mål att si något nettopp om allt, det är liksom det stora perspektivet. Kan du se någon om inspiration? Är det någon av disse som har varit inspirationskilla för dig, och hvordan ser du filmen din i denna liksom? Nej, absolut. Alltså både de filmerna såg jag inför den här filmen också, bara för att se hur andra har gjort också, och Rosetta var väldigt mycket en också på vilket sätt de jobbar rent stilistiskt, estetiskt, att få någonting att se så lätt ut fastän det är så svårt. Att det bara följa med en kamera, men det är ju assvårt. Och jag, fotografen Johan Lundborg, vi liksom ganska tidigt ville vi få till det, men det kräver mycket jobb, och det kräver mycket av hur man iscensätter. För ett av problemen med att detta är blivit en trend är ju att det ser så lätt ut. Ja. Så man ser jo nå dusinvis av filmer som prøver, men som ikke får det til. Fordi det ligger jo et krav om en uhyre precis måte å fortelle på med kamera, som krever noe helt annet. Ja, og det er lett at det blir fiksjonalisert, at det kjennes, at det tapper sine autentiske kjensler. Jeg så du og fotografen også klippet filmen. Altså, kanskje du kan snakke litt om deres samarbeid, for da, som filmklipper selv, så tenker jeg ofte at å, jeg skulle likt å vært der da kameramannen ikke gjør det han burde gjøre, fordi han burde jo gjøre det sånn at vi kan gjøre. Hvordan ble det til at dere klippet det selv, og hvordan har dere jobbet sammen lenge? Ja, vi har, framförallt så har vi vært tillsammans lenge. Altså, vi bor ihop, vi äter ihop, vi sover ihop, vi har gått på samme filmskole, ikke samtidig, men, og på den film...
alltså vi är ett par med andra. Ja. När man ska snacka om autören Gabriela Pichler så ska man lägga han i parentes bak eller hur han blir. Ja, nej men vi är skolade i en tradition eller på Filmhögskolan i Göteborg där vi har arbetat mycket. Ja men jag är van att jag filmar mina egna filmer, mina kortfilmer, att jag klipper dem själv, att jag lägger ljudet själv. Vi snackade så vitt om Marken Halle från Norge som också har gått på film för vi kom upp här och det man ser ju det att detta uttrycket dere som har studerat på den skolan utvecklar har ju väldigt mycket av det där med att det liksom har fingrarna med allt. Ja men det är hands on på något sätt så det är också den digitala tekniken har underlättat det sättet. Och det gör att när jag står på set så tänker jag redan i klippning att jag bäst att jag tar de här kommentarerna också, för då kan jag välja i klippningen först. Jag behöver inte bestämma mig nu, utan jag kan skapa filmen i klipprummet och så jobbar jag mycket. Alltså det är, visst, en annan kanske tycker det är att skjuta ut problemen till efterhand och ha en enormt lång klippprocess som tar död på en. Men samtidigt så finns det i klipprummet när du har allting och du har mycket material, för det har jag, så kan du testa olika saker. Du kan testa olika uttryck och du kan alltid styra filmen på det sättet. Mm. Och med Johan är ju samma sak. Han har jobbat med dokumentärfilm och han gör spelfilm och fotograferar sina filmer själv, klipper själv. Alltså vi är båda ingrodda i den traditionen. Så när vi sitter hemma, jag menar datorn står i vårt sovrum. Det blir lätt så, fan Johan, jag vet inte, jag har tappat inspiration från den här scenen. Vill du testa något? Ja, okej. Okay. Men ut av detta, jag syns detta är väldigt intressant. För det ut av detta så kommer det ju en film som sannsynligtvis inte kunde blivit till på en annan måte. Nej. Och när du säger att du vill erstatta en teatergestalt i svensk film med något som du bringer på banan. Så kommer ju allt i filmen din kommer ju ut av alla dessa ledden. Ja, det ska kanske ha en lång klippeprocess på sovrummet, inte i ett klipprum med sån 9-4, alltså sån. Och jag tänker scener i filmen din som sätter upp miljöet på en tydlig måte som kanske en manusscen aldrig ville gjort då. Det kan gå tända var i manus, men jag upplevde för exempel när de första rånarna, de gutta med bilarna, när de står där så plötsligt börjar de att knuffa en jenta bara, vad fan kommer för ute bara, jag kommer hit. Alltså jo men sån den scenen är ju på något sätt den är ju inte nödvändigtvis en historieberättande scen, även om du har en ganska sån tydlig, du har liksom ett plott och det går sin gång, men den scenen är likväl otroligt central för att skapa både lite estetiken för det där brott klipper till att han står i duschen. Alltså liksom då vet vi var vi är, vi vet vilken film vi är i. Men det ville kanske inte uppstått utan annan process. Det måste du kanske svara. Ja, men jag absolut att val av arbetsmetod påverkar slutresultatet av en film. Och kanske är det så att mycket av svensk film ser likadan ut för att det är samma arbetsmetod. Kanske om man hade öppnat upp och inte varit så rädd för att vara oprofessionell som är väldigt lätt att ta till med. Ja, men det där är oprofessionellt. Man gör inte så. Vi diskuterar ju de samma tingen i Norge, såklart. Ja. Och det är en intressant ting att ha uppe till diskussion samtidigt. Så är det ju synd om filmskapare brukar för mycket energi på att vara liksom politiska överför. Det hörs ju som att de har fått vara inne i deras egen lilla världen i ganska stor grad. Jo. På gott och ont. Det har tagit lång tid i vart fall. Det tar extremt lång tid. Men samtidigt, man har ju en plan. Och jag har en föreställning. Och jag vill komma åt någonting. Och det vet man inte alltid hur man kommer åt just det där. Trovärdigheten eller att spelet känns nästan dokumentärt. Eller att... och det är ju också ett sätt för mig att undersöka, alltså under de här åren vi gjorde filmen, att jag undersöker, jag prövar ett sätt. Jag utvecklar ju min egen metod också, jag vet inte om det ska fungera. Så vägen dit är ju också liksom tester och prova, och det formar ju också den här slutgiltiga filmen. Det är bara mer mödosamt, men då undviker du också, eller rättare sagt, mitt mål var att undvika kliché och sentimentalitet liksom. Och de här stereotyperna, och det är mina tre så här, i alla fall för den här filmen, extremt viktigt. Inte rädda en film med ett soundtrack som liksom så här dränker hela filmen, eller för att det är så jävla enkelt.
Och vill man inte göra det enkelt för sig, ja, men då tar det så jävla mycket kraft och energi och tid. Och tid kostar, och då kanske man måste leva, eller ja, spara in på någonting annat och så vidare. Och då kommer man också tillbaka till det med att det är en debutfilm. Tänker jag att, inte bara ska du då klara att lösa de utfordringar som du beskrev nu, men du ska ju också visa oss vad du kan och fortälla den historien. Det som är uppmuntrande, även om jag har spurt många av dessa frågor nu, är att när jag satt och såg filmen, så var jag bara inne hos Rasha. Och var spänd på om hon fick sig jobb, spänd på om hon klarte. Jag kan inte förekort själv, så jag var väldigt uppmuntrad över att hon klarte att egentligen klarte att lära sig att köra bil i löpet av ett dygn. Så då tänkte jag, det kan jag alltid pröva. Det blir en sån historia man har med sig, och det syns jag är härligt att tänka på när jag har sett en film sån som denna. När du har den med dig runt omkring, visar den på festivalet, kommer du så upplever du att den har den universaliteten på något sätt? Du hade premiär i Venezia, alla städer. Italien är ju ett land där många får sparken. Ja. Nej, men det och det förvånade mig, eller jag så är det väl att man utgår från någonting väldigt lokalt, eller någon, ofta är det ju att man, ens omvärld är ganska liten när man gör filmen, och jag tänkte att en svensk publik kommer kunna förhålla sig till det, men ingen annan för det är så specifikt, eller också jag vet inte, skillnader i dialekt och sådana element, men det visar sig att det är bara en, när de såg den i Italien tyckte de att den var universell, eller allmängiltig på många plan. Och det här är ju ett europeiskt fenomen, inte ett svenskt bara. Nej, och nej. Den ekonomiska krisen har ju slagit till hyfsat rättvis, liksom, om man säger. Och det får konsekvenser i många, många länder. Ja. Så att, ja, man kunde mycket, ja, man kunde identifiera sig med det. Kanske bortsett från Norge, som också de diskuterar i filmen. Ja. Vi drar till Norge för att jobba. Ja. Det var fascinerande för oss att överhöra den samtalen. Ja. För jag ser ju för mig att den finns, den samtalen i Sverige. Och jag sticker över till Norge och tar ett halvt år på 7-Eleven och så läser jag jorden runt ett på. Ja, verkligen. Och att man helt plötsligt befinner sig i den situation som många arbetskraftsinvandrare var i 60-70-tal som kom och tog alla skitjobben. Och man, som svensk, så hade man en helt annan status i förhållande till dem. Och man, och nu helt plötsligt så argumenterar man på samma sätt. Vi åker till Norge, de vill inte göra de där jobben, så att, men vi tjänar bra, vi sparar ihop och sen åker man hem och gör något roligt för pengarna. Spörsmålet är var vi från Norge ska dra. Det är liksom, nej, precis. Vi drar till Island. Men ni kan bada i olja. Så. Den varer inte för alltid. Det är en relevant historia också för oss, hoppas jag, följer jag. Alltså, man, jag upplever att filmen din är ladet med en typ av samhällsrelevans som nettopp blir allmängyldig för de det är henne, ett väldigt specifikt liv, en specifik liten situation. Det är dejligt att du tar in över det. Det är inte liksom klipp till nyhetssändningar om att finanskrisen breder sig i Europa på något. Du har bara tänkt, jag är här och detta är min historia. Jag tror vi må avsluta. Det är alltid gøy att komma i samtal som man känner kan vara länge, men filmen din har ju premiär i Norge, heldigvis, om inte så lång tid, 1 mars, stämmer det? Ja. Så att förhoppningsvis så blir det anledning för flera till att få sett filmen och gärna diskutera med dig, hvis du kommer tillbaka till Norge för att stilla upp på någon Q&A eller vad som helst. Så absolut. Vi önskar i alla fall välkommen tillbaka och med din nästa film när den kommer en dag. Tack. Tusen tack för att du kom hit i dag. Tack.